cold. Wow. Can I have some Pepsi Max? Okay. Vem då? Nej, Andy. Nej, det är dig. Men det är från mormor och morfar. Wow. Ja, ska vi öppna vem som är på den där? Nej, Andy. Ja. Vill du att någon hjälper dig? Ja. Va? Ska jag göra det? Men den där pappen låg på oss, men jag vet inte riktigt att det har vi såna. Och sen, det var Melanie som sa, oj, det är Elsa pappen, det vet jag inte att det var Elsa pappen. Nej, det är jag, jag vet inte att det var Elsa pappen. Oj, vad är det för där? Ja, let me see, vad är det Elsa? Ja, Melanie. Melanie. Melanie, titta på farmor, farmor där. Melanie. Och det är nya kläder! Ska vi titta? Ska vi ta dem? Ja, vad är det? Vad är det? Vad är det? Wow! Kan jag ta ner på sig framför då? Fram. Kan du titta fram? Åh, vilken skön och fin! Är det en bamsa? Ja! Det är bamse. Vad kan man där passa till dig? Vad kan man säga till mormor? Det finns flera, Melanie. Om det går, Melanie, det finns flera i kartongen. Titta, Melanie. Melanie, det finns flera. Vad har man med där i? Det är jeans. Från? Från Auntie Casey. Kan du säga Auntie Casey? Ja, Auntie Casey. Auntie Casey. Melanie, det är också Melanie. Det är också kommer från France och Irland. Det är redan julafton för henne. Titta, Melanie! Här! Vilken sak som är en till där, Melanie. Rosa, du har fått två stycken.
Jag hade en ask och handskak, en annan. Och det var ju ganska mycket för en enda som var det. Jag ligger i bilen hela tiden. Så. Hallå! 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 Vilken tur du har, Roman. Ja, vad bra. Jag kan böja mig så här, det är ingen fara. Det är värre om jag liksom... Är det skratt bara? Ayan, papakaliwa kami, tapos sila naman ay pakanan. Pinakita niya yung regalo ko. Dahil yung Westeros, kung tagal na kami nandito sa kaliwa. Trafiken yung området, tapos yung mga kaliwa. Guys, one month na naman kami hindi magkikita.